Om jag ska översätta agil på svenska, då blir lättrörligt, vig, smidig. Agilt arbetssätt är inte en systemutvecklingsmetodik i sig, utan snarare en uppsättning värderingar, attityder och principer. Alltså man kan säga ett paraplybegrepp. Grundtankarna bakom agilt bygger på att göra kunden eller användaren nöjd med det, som utvecklas genom ett mycket nära samarbete. Ett agilt arbetssätt gör det möjligt för ansvariga att fatta rätt beslut. Det agila arbetssätt ställer också högre krav på att kunden engagerar sig i processen. Modellen som jag funderar på att använda i vårt företag Elektromegan är följande. Elektromegan tillverkar 5 olika elmotorer. Varje elmotor har sin produktägare. Som jag tidigare nämnt, agilt arbetssätt är en samling av olika arbetsmetoder under ett paraply. I vårt företag kan vi använda oss bland annat Lean, Kaizen, standardarbete, visualisering och med mera. Projektmodellen som används i Elektromegan är Venials projektmodell som ni har framme. Man delar projekten till olika faser och beslutspunkter, så kallad grinder. Varje fas innehåller olika arbetsmetoder och grinderna är beslutspunkter. Fördelar med att dela ett stort projekt på flera faser är 1. Gruppen får tydliga resultat. 2. Gruppen levererar kontinuerligt. 3. Kunden tar löpande emot leveranser. 4. Kunden ger feedback till projektgruppen löpande. 5. Lättare att införa förändringar. Produktägarna och deras projektgrupp använder sig av Venials projektmodellen och agilt arbetssätt. Vi har en Scrum Manager som hon har för uppgift att möjliggöra agilt arbete i olika grupper. På grund av agilt arbetssätt finns ett ömsesidigt samarbete mellan kunden och företaget. Kunden informeras kontinuerligt och företaget får feedback löpande. Tack för att ni lyssnade på mig. Tacksam för kommentarer.